Jag är eran värd, ärkepuck och Torbjörn. Och idag kommer jag till er, kära vikingar, med otroligt fantastiska nyheter, stora inslag och det senaste i vikingvärlden. Låt oss gå till det absolut första och absolut viktigaste inslaget vi har idag. Tras här, nu lurar jag er allt. Jag kör Saab. Slå ner med allt. Detta videoklippet har skickats in direkt från Trasjävel själv. Han uppger att det är 100% han och att vi inte har blivit lurade som de ärkepuckon vi är. Jag tar de här källorna och ska gräva ner mycket djupare. Men jag tror att vi här på ärkepuck och vikingnyheter kan gå helt i att det här var 100% Trasans face reel. Han har också kommenterat att han nu ska gå i pension och ta in sin miljonkontrakt han har fått av TV4 för att han har gjort sitt ansikte offentligt. Och nu kommer jag tjäna miljontals på babyolja. Över till nästa rapport. Slå ner mig! Den anime avslutas helt plötsligt för ett extra inslag av vikingnyheter. Jesper Petter, vår egen fältkommentator, har själv gjort en rapportering direkt från Trasans personliga Discord med extrem inside information för alla som är insatta. Jag citerar, detta är en extra insatt från nyhetssändningen på grund av Trasans oförutsedda uttalande. Idag klockan 17.12 skrev Trasan i Trasans ort-discord. Gissa vem som precis gjort färdigt en video efter 4 månader, Putinfacegigsor at everyone. Några timmar senare fick Vikingnyheters rapport reda på att videon kommer upp redan någon gång imorgon. Det vill säga att den redan har kommit upp. Och kolla på den här fantastiska bilden. Exakt vilken tid de visste att den skulle komma upp visste de inte om. Men Jesper hade också en extra inslag av att Trasan också hade otroliga problem med att få upp videon då YouTube har gått in och förtryckt honom. Så han laddade upp videon 3 gånger utan att han ens dök upp för han själv. Så det är Tjåkorvars bekymmer. Över till nästa rapport. Och på grund av att vikingnyheter är tekniskt sett ägt av Trasan och att han kräver 1 000 000 kronor i vinstutdelning så måste vi också göra reklam och säga att ni måste trycka på gilla-knappen ifall ni vill se mer utav Trasan och vikingnyheter. Egentligen borde ni inte göra det för att Trasan är helt värdelös. Men som sagt, det här är ett sponsrat inlägg och han kommer slå mig på ett sexuellt sätt ifall jag inte går med på det här. Alltså så har vi ett extra inslag på grund av den återuppstående fantastiska Trasmyndigheten som äger vikingnyheter ska vi också gå igenom ett par gamla inlägg som Trasan säger ska förgyllas. Egentligen sa han att jag inte skulle ta med tidsdatumet så att du skulle se hur gamla de här var utan säga att de här var nya fanbrev. Men det tänker inte jag göra för jag får inte betalt. Vi har till exempel Kirre 031 som skickade ett meddelande redan i år faktiskt, i februari. Med ett par fantastiska citat som vi alla kan njuta av. Jag tar och läser igenom dem, för det tycker jag fan inte gör. Och så kommer vi såklart att avsluta det här inlägget med en fantastisk bild gjord av Medivipus. Eller hur fan du nu uttalar det, för jag kan inte läsa utan bara gissar. Fantastisk bild, otroligt länge sedan. Men det kommer inte Trasan att få reda på, för han kollar aldrig på det här. Och det här är allting för vikingnyheter för den här gången. Och kom ihåg, ni ska ha däng. Ärkepuck och Torbjörn ut.